Ja, då har jag glädjen att kunna önska välkommen igen till detta programmet som heter Helande ord. Sist gång så var vi på lufta med detta med renselse eller att bli ren och det här med tillgivelse. Idag har Herren mint mig om att jag ska tala lite om detta och vandra i lyset och leva i lyset. Det är nämligen så. Skall Gud kunna fylla upp med sin kärlighet och istandsätta oss så vi blir redskap i hans hand, så må vi vara i lyset. Vi må vara i denna renheten som han kan. För Gud tömmer aldrig av sin smörjelse eller av sin salvelse in i ett urent kar. Han pekar hela tiden på att vi må vandra i hans lys, leva i hans renhet, göra det som sant och rätt är. Men ved att vi då överger oss till detta och ber Herren om visdom och nåde till att gå på djupet tillsammans med han, sätta tid i bön, i bibelläsning, i övergivelse, så att han kan få förstaplatsen 100% i vårt liv, så vill vi kunna bli dugbara redskap. Men det kostar för oss människor, speciellt i en sån stressad tid som vi lever i. Det är så många ting som upptar oss och det är ett stort jag. Men du ska veta. Ja, du ska veta att här hos Herren är det alltid tid. Han är inte beroende av det tidspresse som vi lever under. Djävulen håller på med det tjatet och han stressar upp människor till den milde grad. Men kommer du till Jesus så ger han dig först och främst balanse och ro i sinnet ditt. Men han är en nidkär Gud, står det. Och vad vill det säga? Jo, Herren talade med mig om det. Att han älskar oss. Han älskar oss så högt. Och vi vet ju allt detta om Jesus. Vad han gjorde för oss. Han sände sönnen sin. För att rädda oss, för att föra oss in i fällskapen med Gud. Men när han då älskar oss så må också vi ha han i vårt hjärte på första plats. Vi kan inte fylla vårt sinn med alla andra ting. Vi har en tittjuv som är djävulen som vill stjäla uppmärksamheten från oss hela tiden så vi mister blicket på det ene sanna. För det är nog trots allt ett Guds ord som säger det och det är sant. Det som hjärtat är fyllt av, det flyter munnen över med. Och som en sann levande kristen så skulle det vara helt naturligt för oss att samtala med vår omgivelse om detta underbara vi har fått uppleva och komma in i hans lys och i hans strategi med vårt liv så vi kan leva ut efter det han vill. Jag har nämnt detta förr, men jag syns det är så viktigt. Jag vill bara ta en kort ting som du kanske har hört förr, men det är väldigt positivt. För en tid sedan så var jag också i samtal med Jesus under en natt. Och jag samtalade med han om hur det kunde vara att vi människor fick en fri vilje. För vi har ju, jag tänkte ju på att se resultatet av det, att det förde med sig synd och det blev så mycket felaktigheter och allt detta. Som vi upplever. Då sa umiddelbart den helige ånd till mig, eller Jesus till mig om du vill bruka det uttrycket. Att hvis icke Gud hade gett oss en fri vilje så hade han inte visat oss kärlighet. Då hade han styrt oss, då hade det varit manipulerat och kontrollerat och vi hade icke fått lov att välja sannheten. Men Gud vill som en avgörelse för att vi ska nå himlen att vi sätter av tiden för han. Och så sa han till mig: "Hade det då inte varit kärlighet så hade jag bara kommanderat er dit, men för att jag är full av kärlighet så vill jag att alla människor ska ha sin frie vilje, för det att komma hem till mitt rike, det är på grund av att du lägger ditt viljeliv i mina händer." Sa han. Så därför är den största kärlighet vi kan visa tillbaka till Jesus är att överlåta vårt viljeliv till han.
Vad vill det säga? Si? Jo, att vi icke tar oss före någonting av egen intresse, utan att vi har varit hos Jesus med det. Gud unner oss allt gott, han unner oss att kunna både ha fritid och aktiviteter och vara i rörelse och ha det trivligt också. Han är full av humör också Gud, så vi behöver vara rädd för det. Att vi ska vara, gå runt och surmule, långt ifrån. Han vill vi ska vara humörfyllt och bli och glada och vara positiva människor. Men hela tiden, som jag nämnde i förra program, så vill han att vi ska leva så han kan vara tillsammans med oss. Så är det också. När vi då står över för valg, att vi hela tiden spör Herren. Spör han. Barnsligt spör han. Är detta efter din vilja, Jesus? Vill du att jag ska vara med på detta här? För det, vi kommer upp i situationer i livet då vi måste ta valg som är väldigt allvarliga. Vi kommer i situationer när vi är samman med andra människor att vi måste ta ett beslut. Du har säkert varit i den situationen. Ja, du har varit där många gånger kanske. Och du har känt, jag borde vittna lite för denne man eller denne kvinnan eller den du är samman med eller de människorna du är samman med. Och du ska bara veta att det är Herren som då talar till dig. Det är inte något du behöver att spöra om en gång. Men du ska inte vara, du ska vara förståndig, du ska alltid göra det som den helige ånd minner om. För när du känner denna stämmen som kommer ifrån Gud, så kommer den på ett så underbart och mjukt och fint sätt. För Herren är full av kärlek, vet du. Han är en gentleman, han kommer inte brått och vill driva oss av gårde som på felaktigt sätt. Nej då, han kommer med en mild och fin stämma. Och det står också, vet du, att den helige ånd är som en due. Så han slår sig försiktigt ner, men han kommer med en visken in i vårt inre om det vi ska göra. Det ska vi då kanske vara och vittna för naboen din eller vad det måtte vara. Eller Gud minner om att idag ska du ta en telefon och ska du välsigna den och samtala med den. Eller du är på en reise eller du får en reisekamrat vid sidan av dig. Jag har inte sagt att detta är en regel du ska, Gud minner dig om hver gang, men det kan vara så. Att Gud minner dig om att begynna samtala med vedkommande. Jag har gjort det många gånger. Gud har mint mig om det, och jag har inte begynt där och sagt, är du en kristen? Nej, vi snackar om de normala, vanliga tingene på ett fint sätt. Och automatiskt så blir det naturligt att de, ja, så fortäller det vedkommande vad kanske han sysslar med, och så spör han dig vad du sysslar med. Och nu är ju jag en förkynnare eller en som talar Guds ord. Och det är klart, jag må ju tala om att jag gör det. Men om jag så inte hade varit det, som jag inte var tidigare, men när Gud minte mig om det, så måste jag fortälla dem om vad som var det viktigaste i mitt liv. Och det må det vara för dig också. Det viktigaste i ditt liv, det är det väl att du är på väg till himlen, att du har fått ditt namn skrevet i livets bok. Och att Herren är med dig och är på din sida. Det står ju till och med i Bibeln att vi är övervinnare. Varför är vi det? För vi har valt att gå med Jesus. Det är han som har tagit kampen för oss. Men han inspirerar oss med den helige ånd att leva i den ånd och i den nåde som han har. Jag tänkte nu plötsligt på ett bibelsted som det står att vi är kallt att vara med i hans segerståg. Det är faktiskt allt det enaste som det står om tågreiser i himlen alltså. Eller i Bibeln. Det är ganska festligt det där. Vi är med på tåg. Vi är med i tåg. Vi är ett segerståg samman med Jesus. För han vant seieren, men han har kallt oss att vara vittner om denna seieren. Om han har köpt oss fri och löst oss ifrån förbannelsen och skrevet vårt namn i himlen. Och det står till och med så fantastiskt i Bibeln att han har planerat vårt liv från för världens grundlov eller grundvoll blev lagt. Det är så mäktigt det verset där när du läser det att du nästan du bara gisper av det. Oj! Det är ett ord som du må tro. Det är inte ett ord nästan så jag kan säga rakt att det här förstår jag väldigt gott. Det gör du inte för det är för fantastiskt, men mycket av det i Bibeln. Det är ju omtalt också att det är över vettet. Alltså vi har vett och förstånd, men detta är en av dessa områdena, syns jag i alla fall, som är över vettet som det står om. Alltså det är över vad vår förstånd kan förstå. Men så fantastiska Gud.
För han vill föra oss in i detta segerståget. Han vill föra oss in i hans lys och vara vittner hos allt. Och varför tar jag upp detta? Jo, detta är det viktigaste ämnet för oss människor. Nettopp det att vara en själevinner. Ja, men jag har inte en kallsning, jag kan du säga. Si. Det har inte blivit sån för mig. Det kan hända att Gud inte har placerat dig till att stå på en plattform. Men alla som har bekänt Jesus och bett han om att vara herre i livet sitt har ett kall. Det har jag också samtalat om för kanske, men det gör ingenting för det är så viktigt in i denna sammanhang. Vi som är kallt av Jesus till att vara hans barn, vi har ett kall i vårt liv till att vara vittner. Så frågar man, vad ska jag vittna om då? Jo, jag kan säga det med en gång. Jag kan säga det med en gång. Du ska vittna om den upplevelsen du har fått lov att ha med Jesus. Då du tog emot han och fick uppleva att du fick fred och ro i ditt inre. Precis det kan kanske hjälpa din onkel eller din granne. Eller din tante, eller din morbror för den saks skyld. Förstår du vad jag säger? Du ska berätta om den kärlighet du har fått uppleva från Jesus. Jag har måttet göra det många, många gånger. Vi har fått uppleva han nu helt sedan i 67 och fram till idag. Och det är ju någon år. Han har varit med mig. Jag har varit i Bølgedalen och varit långt nere och haft det vondt. Men han har lyftat mig upp igen. Han har rensat mig. Han har satt mig fri i mina tankar och i mitt sinn. Vad har jag inte att vittna om? Jag har fortällt om en Gud, en kärlighetsfull Gud. Jag har fått be för många människor som har blivit helbredet och satt fri. Jag har fått se mirakler ske både fysiskt, på materiella ting och allt möjligt. Ingenting är för vanskligt för Gud. Han kan allt, står det, och han vet allt. En helig ånd vet allt. Och det står till och med att han är alla steder närvarande. Alla steds närvarande, står det en gammal översättelse. Alltså han har kontroll över alla ting. Guds öje eller den helige ånd farer över den helige jord. Och vet var eneste ting. Ja, det står så noggrant och så förtydliga att han står till och med att han vet om alla hårene våres på hodet. Vad vi kan tänka, vad är det för mening? Det är den viktiga meningen att det är ingenting som är usett av Gud. Så du kan aldrig skjula dig för han. Är du frälst och lever i lyset och vill gå med han och ha övergett dig till Herren, så är det en fantastisk välsignelse för dig. Det är det bästa som kan ske. Och vad säger han också? Han vill bevara dig ifrån det onde. Han vill beskytta dig och hålla sin hand över dig så hans kärlighet får vägleda dig från dag till dag. Detta är nåde detta. Detta är kärlighet ifrån Jesus detta. Oj, oj, oj. Vilken fantastisk Gud vi har. Jag är så tacknämlig för att detta är drivkraften till att jag sitter akkurat här jag sitter nu och vittnar om detta för dig och säger det jag säger. För jag har fått nåde. Jag har ingenting att rosa mig av. Jag var det eländigaste människa. Men jag har fått ta emot allt av bara nåde. Och det enaste jag vill vittna om, som Paulus säger, det är Jesus Kristus och han korsfästet. Han som döde för alla, så ingen behöver havna i helvete eller gå i förtapelsen. Vilken kärlighetsfull Jesus vi har. Vilken nådefull Gud vi har. Som har bara sagt att tro på mig. Och be denna bön. Overge dig till mig. Så ska du bli räddet för tid och evighet. Och det underbaraste är ju att du kan få det utan pengar och utan betalning. Men det är det som är vanskligheten också då, vet du. Det är ju därför alla andra söker avguder och allt möjligt annat slags grejer som de lägger ner massor av pengar på och köper sig på en måte till en slags religion som dessvärre inte förer fram till himlen. För det är en mellomman mellan Gud och himlen. Det är Jesus Kristus. Ingen annan. Det är ingen annan. Vi kommer inte till himlen utan att gå genom Jesus. Han kom som befriaren, räddaren och hjälparen och
och förlöser den ifrån synden och ifrån mörke och från distansen som människan hade skapat, dannet på grund av sin synd och kommit på avstånd från Gud. Detta är mäktigt, dere. Detta är väldigt allvarligt. Men, kära vänner, jag vill också be för dig här i denna stund som jag har detta programmet, att Herren ska möta dig. Och han vill att han ska möta dig också till kroppen din. Du kanske sitter och ser på, du är syk. Du har en vond fot kanske, eller du har ont i maven eller skuldern din, eller kanske du har fått sockersyke eller diabetes eller ryggplager eller vad det är. Herren är här. Om inte detta sker, om du ser det så i reprise, om det inte är direkt sändning eller om du ser det länge efterpå. Guds ånd är med sitt ord. Jag vet människor som har blivit helbredda av predikner som har varit flera år gamla på grund av att de har tagit emot i sitt hjärta och Guds ord som har varit talat ut har löst dig och satt dig fri. Jag säger det med Gud har ingenting med tid att göra. Tiden är borta där. För Gud är evig och vi är också kallt i evigheten. Halleluja! Vilken nåde! Jesus, jag löfter upp mina sösken. Låt dig verkligen få uppleva Jesus att din kärlighet i denna stund kommer att sätta dig fri. Jesus, låt dig bara lägga handen sin på det stället där de har smärta. Om det är ögonen deras eller det är öronen. Om det är nacken eller vad än det måtte vara. Eller om det har fått förfärdlig sjukdomsvarsel om att det är för exempel cancer eller något sånt styggt. Jag bara ber far att du i nåde sänder ut din helbredande kraft. Tack för att jag vet att du vill lösa ifrån mörk och förbannelsen. Men Jesus, det allra största som jag här har samtalat med dem om. Far, jag ber om att de som inte har fått liv i dig i denna stund kan knäppa sina händer och be tillsammans med mig. Kära Jesus, jag overgir mig dina händer. Tillge mig eller förlåt mig allt som har gått i stycker. Jag vill höra dig till. Jag vill vara ditt barn. Jag vill att du ska rädda mig och rensa mig och sätta mig in i ditt lys. Far, jag kommer till dig. Hör min bön och uppenbar dig för mig. Amen. Har du gentat detta och bett ut det, även om du kanske då aldrig har varit med om det förr? Åbevist om att du vill uppleva Herren kommer till dig i detta ögonblick. För det är så fantastiskt med Gud, vet du. Vet du vad det står om han? Han är nuets Gud. När du ber till Gud eller vi uppsöker någon här på jorden så må vi beställa en tid. Vad står det om Gud? Han är nuets Gud, står det. Vi behöver inte skjuta ting på framtiden. Och som jag sa, du kan inte köpa dig till himlen med pengar. Du kan vara med och välsigna in i ett andligt arbete och vara med och stötta och göra något positivt. Och det är klart, det känner vi för, vi som har verkligen gått med Jesus, att vi vill bruka midler och krafter också till att vara med och bringa Guds godhet. Vänner, tack för denna stunden. Jag bara önskar av hela mitt hjärta att detta ska bli till hjälp för dig. Detta är i sannhet helande ord. Eller helbredande ord. Vär välsignet. Ha en fin kväll fortsatt. Eller en fin dag. Om du ser det i reprise. Gud välsigne dig. Vär väl gott mot. Överlat dig till Jesus. 100%. Amen. Amen.